Ska vi titta vad som händer om vi ska inte lösa ut äh, termen under roten ur. Om vi gör direkt så här. Att vi kvadraterar dem. Så vi har x upphöjt till 2. Därmed 2x roten ur 2x minus 1 är lika med ah, en fel. Jag adderar med det sista termen då. 2x minus 1 i kvadrat. Jag med 4. Så har vi x upphöjt till 2. Jag adderar vi 2x. Rutan ur. 2x minus 1. där adderar det med. Eh, Rutan ur också där. Så har vi. 2x minus 1. Jag med 4. Så har vi, om vi tar minus x upphettal 2 där, minus 2x därmed 1. Och vi gör också här, minus x upphettal 2, minus 2x, plus 1. Så har vi 2x roten ur 2x minus 1. Är lika med 5 minus 2x minus x i kvadrat. Och då har vi kommit här. Och sen om du ska kvadrera den, den här är noll, den här är noll, den där är noll. Om du ska kvadrera den, därför du måste göra det när du har rutan ur, då blir det ännu krångligare. Så, lös ut först innan, innan man kan, man kan uh, kvadradera. Annars det blir det jättekrångligt eller kanske det näst omöjligt om att lösa. Eh, okay. eh, den här nu då är samma princip. Man måste anta eller man måste lösa ut eller anta. Till exempel, ni har inte, vi har inte gått igenom X upphöjt till fyra som vi säger att men vi har gått igenom upphöjt till ja, två. Nej, det är subtrahera med. Det är inte adr med 10x upphöjt till 2. Addera med 9 är lika med 0. Eh, ser ni att det finns två stycken upphöjt till 2 där. Eh, det går att lösa utan att uh, göra någonting. Eh, stor betydelse av det. Men se till att ni har x upphöjt till 2 som, som är inuti uh, upphöjt till 2 till. Inte samma sak som förut att vi har bara x upphöjt till 2. Men den här är också x upphöjt till 4. Så för att det blir lättare så kan man anta a är lika med x upphöjt till 2. Så att a upphöjt till 2 blir den nu minus 10. a a därmed 9 är lika med 0. Jag löser den här med kvadratkomplettering så har jag 9 no, där, minus 9. Så har jag A upphöjt till 2. så Subtererar med 10A. Adderar vi med hälften av den andra termen. Och sen kvadraderar vi det. Sen negativ 9. Och sen adderar vi också exakt samma i kvadrat. Om vi har gjort rätt så har vi A minus 5 blir det. Och den här blir det negativ 9. Och där med 25. Så om vi tar roten ur till båda. Till båda. Så har vi. A minus 5 är lika med. Roten ur 16 är positiv negativ 4. Så har vi 1A. Nej. Tar vi bort det. Om vi adderar 5 där och adderar 5 där, där så har vi A är lika med A1 nu då. 5 plus 4 blir det 9. A2 blir det 4 plus 5 är 1. Så att vi har 2A. Om vi är A är lika med x upphöjt till 2 så har vi 5 är 9 är lika med x upphöjt till 2. Det vill säga x måste vara positiv negativ 3. Eh, en till. Eh, A är lika med x upphöjt till 2. Så har vi 1 är lika med x upphöjt till 2. Så har vi, tar vi rutan ur till båda. Kanske jag måste visa den också. Rutan ur till båda. Rutan ur till båda där. Så har vi positiv negativ 1. Så har vi må och fyra stycken värde. x upphöjt till 1 lika med 3 x2 är lika med negativ 3 x3 är lika med 1 x4 är lika med negativ 1 eh, Ni kan testa om ni vill. Och 9 upp till 4, äh, 3 upphöjt till 4 är, om x är 3 så har vi 81, alltså 3 upphöjt till 4 är 81 minus 90 plus 9 Hoppas jag att det är lika med 0. Om x är lika med negativ 3 så har vi 81 fortfarande. Och sen har vi eh, negativ 3 blir det positivt fortfarande så blir det 90 fortfarande plus 9. Eh, x är lika med 1 till exempel så har vi 1 minus 10. Ja, där var 9 är lika med 0. Det blir det då. Och det är samma sak med min. Så Minus ett. så har vi fyra stycken, alla dessa är rötter eller nollställe.